med bäcken här. Skål! Tryck! Ja, tryck på! Ja. Väck! Bra! Och ner och ät lite nu. Bra! Ja då! Väck! Ja! Hård i kroppen! Skål! Ja då, tryck, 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 tryck! Bra, ja, bra kämpa. Sträck på armarna lite. Så ja. Bra, möt upp. Tryck ut den! Tryck! Tryck ut på armarna! Tryck! Bra. Jajamän! Tryck upp den! Kom med, tryck! Bra! Ja, bra! Stort! Tryck! Det blev inte så långt. Yeah!